Hej och välkomna till veckans nyheter från Giants Software. 14 november, det är ett datum du ska lägga på minnet, då har Giants i ett pressmeddelande sagt att de släpper Premium Edition som innehåller allt från år 1 och 2 i Season Pass. Men, och för både PC och konsol givetvis. Den nya kartan kommer med nya grödor som du kan plantera. Det är bland annat morötter, palsternacka och rödbete som du kan expandera ditt imperium med. Och apropå imperium, produktionskedjan blir också bredare och större med bland annat fabriker som gör grönsaksoppa, lite sådana nyttiga varianter, konserverad mat för att kunna processa grönsakerna, samt en chipsfabrik. Kartan heter Szolonka och ligger precis utanför Warszawa i Polen. Kartan är menad att representera Centraleuropas jordbruksområde. Det kommer även 35 nya maskiner och även en del specialmaskiner för de nya grödorna. 4 nya marken och totalt 15 marken kommer att läggas in och expandera då befintliga. Wildlife kommer också att expanderas och det förökas med storkar som har sina bon runt om i staden och du kan även se dem flyga ståtligt runt i regionen. Så de nya grödorna med specialmaskinerna kommer du behöva kultivera breda fårer. Du kan exempel göra fårer med Grimme GF400 och GF800, plantera med Kvarneland Mini Air Nova Series och skördar med till exempel en självgående dragen DeWolf för att sedan transportera med Vifo-utrustning. Debutanter i garaget är DeWolf, Gorenk, Agro och Vifo, men även befintliga märken kommer bland annat som till exempel Brednar, Fiat, Grimme, Kvarneland, Semmers och andra kommer få en utökning av sortimentet. Så det kommer alltså fler maskiner till garaget. Och det välkomnar vi. Det här var allt från veckans nyheter. Vi syns i ett program nära dig.